Ja, men stort tack, och det känns jättespännande att vara med på den här dagen. Jag tror att det jag kommer gå in på, det kommer gå hand i hand med det vi hörde alldeles nyss. Vad det är som gör att också någonting kan bli en desinformationskampanj. Socialstyrelsen, vi är en kunskapsmyndighet som ska stötta socialtjänsterna bland annat runt om i Sverige. Och det vi ska prata om idag är ju också att berätta lite om den här desinformationskampanjen, lite vad som har hänt, hur vi har hanterat den, men också de utmaningar som vi har ställts inför när det här har hänt. Ja, man behövde ju konstatera någonstans också att det var en desinformationskampanj, och i slutet av 2021 så började det hända någonting. Och vi kommer att ha Svenska institutet här senare idag, som är en av de myndigheter som också upptäckte att det här började bubbla i många olika kanaler. Och vi har också en annan myndighet, Myndigheten för psykologiskt försvar, som också noterade att någonting hände och kontaktade oss på Socialstyrelsen. Och det man landade in i är att man ändå, precis som Björn sa här, att man har tittat på det och benämnde det då som en desinformationskampanj mot Sverige. Och just det här att man konstaterade att det var en desinformationskampanj mot Sverige tycker jag är ganska viktigt, och det är någonting som jag lite också håller kvar vid. För jag tror att vi behöver se hela den här kampanjen i ett större perspektiv. Jag kommer att komma in lite på det. Och för oss var det ganska tidigt viktigt, och det har vi hållit kvar vid. Vårt uppdrag, det handlar om att se till att barn och familjer får stöd och hjälp man behöver. Men en kampanj där man skapar väldigt mycket oro gör att det drabbar framför allt de barn som också behöver hjälp av bland annat socialtjänsten. Och jag kommer att visa lite hur det här gick till. För att rama in lite då, vad är det faktiskt för rykten och information som har spridits, så är det här några av de sakerna som vi ser. Men det stora narrativet har ju handlat om att svenska myndigheter helt enkelt kidnappar barn. Och det har också varit ett tydligt narrativ att det är just barn från muslimska familjer som kidnappas för att placeras i kristna familjer, och att man alltså finns någon baktanke kring det här. Och det som man ska ha med sig, och jag har kanske kommer in på det också lite mer, men det jag vill vara väldigt noga med, att när det här började spridas, och det som händer är att det är väldigt ensidiga berättelser som sprids. Vi får alltså den ena sidan av berättelsen, och de får otroligt stor spridning i globalt i den här kampanjen, vilket har gjort det otroligt starkt, det som har kommit vidare. Och för oss så har det ändå varit viktigt att titta lite på, och det har vi fokus för vårt uppdrag på Socialstyrelsen, att just jobba för att försöka motverka det som den här kampanjen har orsakat just mot de som är drabbade av kampanjen. Och jag nämnde det i början. Vi ser det ju här bland annat. Nu har jag tagit med lite olika klipp för att man ska kunna se lite olika delar. Men framför allt så, när det skapas oro kring hur socialtjänsten jobbar och man är orolig för att ta kontakt, så innebär det i grunden att vi ser att familjer och barn som behöver hjälp, och som skulle behöva hjälp tidigt för att också kunna leva tillsammans, ha en gemensam uppväxt tillsammans, drabbas och inte får den hjälpen man behöver. Och Socialstyrelsens uppdrag i den här frågan, det handlar bland annat om att vi ska bemöta felaktig information och rykten som sprids i de kanaler som sprids på de ställen. Men också ett stort del av vårt uppdrag handlar om att ha dialog med kommuner, med civilsamhället, med trossamfunden, för att skapa platser och arenor nu för att också öka tilliten igen till socialtjänsten. Och i de här dialogerna så ser vi att den här kampanjen har verkligen skapat en reell oro hos familjer. Vi har fler exempel där föräldrar beskriver oro på grund av att man har blivit orosanmäld, och man väljer bort att, och man avstår helt enkelt från kontakter i samhället som man kanske har behov av. Till exempel besök på vårdcentralen eller kontakt med öppna förskolan. Vi har exempel där föräldrar inte vill ta sina barn till läkare för man tänker att barnet har blivit sjukt eller hänt någonting, och att det ska bli kritik mot föräldern i det fallet. Och en av de stora frågorna som vi har sett och som vi jobbar ganska mycket med, det är just vad är en orosanmälan. Många föräldrar och många berättelser handlar om att den här orosanmälan, då tänker man att direkt efter händer någonting. Men en orosanmälan handlar ju om att socialtjänsten har ett uppdrag att utreda och se till att hjälpa familjer och barn. Så Socialstyrelsen, vi har försökt jobba med de
målgrupperna som faktiskt drabbas. Och det tycker jag är lite viktigt att ha med sig i det här. Och det är faktiskt familjer och barn i Sverige som skulle behöva stöd. För att komma in lite mer då på vad som hände. Jag tänker ändå, många är säkert otroligt insatta i de här frågorna. Men jag tänker ändå att det är intressant att också resonera lite kring desinformation och missinformation. Och desinformation, det kan man beskriva ju som en teknik egentligen som man använder i syfte att vilseleda, där man använder falsk information som man sprider. Och för att man ska klassa det som desinformation så pratar man också om att det just ska vara i syfte att påverka människor och opinioner. Men det finns också det som man mer kallar missinformation, och det är ju falsk eller felaktig information som sprids och som kanske sprids helt utan uppsåt. Men det är också viktigt, tänker jag, att på internet och i samma kanaler som det här sprids, så sprids det också åsikter och egna erfarenheter. Och de, de får man ju lyfta fram. Och här har vi nog sett i den här kontexten att det är en blandning av allt det här, vilket har gjort det väldigt komplext. Det är en blandning av desinformation, det är en blandning av att människor sprider vidare felaktig information, säkert på grund av flera av de här anledningarna vi hörde här i Internetstiftelsens rapport. Men också att man faktiskt vill påverka utifrån sin individuella historia, men inte har någon större liksom anledning att påverka opinioner på det sättet. Och desinformation, det man vet är ju också att den tar ofta kraft i att det redan finns ett missnöje och man utnyttjar faktiskt sårbarheter i samhället. Och när vi pratar om att motverka desinformation så pratar vi om att vara medvetna om vart vi har de här sårbarheterna. Faktiskt också förbättra den verksamheten, men också veta vad är den mothistorien, motnarrativet som vi behöver berätta. Och vad kopplat just till LVU-kampanjen så är det så att det har funnits tillitsproblem, kan man säga. Alltså misstron och tilliten till socialtjänsten är låg i vissa områden och hos vissa personer. Och sen är det så att misstag begås inom socialtjänsten precis som i andra organisationer. Det ska man också vara medveten om. Vi har också upptäckt, eller vi ser också i våra dialoger, att det finns ju individer och grupper i samhället som faktiskt inte känner tillit till samhället i stort. Och när man då får de här berättelserna till sig så ökar den oron helt enkelt. Sen är det så att när den här kampanjen drog igång så saknades det också information om socialtjänstens grunder och LVU. Som framförallt på ett sätt så att den inte var tillgänglig till hos de målgrupperna som berördes av det här. Men precis. Och hur var det då? Vad gjorde då ändå att det här har blivit det vi kallar idag en desinformationskampanj och inte bara att det besprids olika åsikter på nätet, så att säga? Då har vi som tur var, och som vi är väldigt tacksamma för, att det har tagits fram en forskningsrapport av Magnus Ranstorp och Linda Alerup som på uppdrag av Myndigheten för psykologiskt försvar har skrivit den här rapporten och som man, om man är intresserad, absolut ska gå in och läsa mer om. Men det de kunde se i den här, det är ju att vi både haft svenska aktörer som finns i Sverige, alltså grupper som vill driva frågan om LVU och hur socialtjänsten arbetar. Och vi har också haft då interaktioner med utländska aktörer. Och man har konstaterat att det finns stora externa konton, framförallt ett särskilt i Egypten där man har spridit vidare den här felaktiga informationen. Och vi har också då sett att det är kopplat ihop med stora religiösa samfund och predikanter som också tagit det här vidare. I rapporten kan man också se, vilket jag tyckte var lite anmärkningsvärt, att vi också såg etablerade medier i flera olika länder som också tog de här historierna och spred vidare. Och på det här sättet så blev det här, kan man säga, en desinformationskampanj. Och där de svenska aktörerna i Sverige som har velat lyfta frågan utifrån sina perspektiv också har fått de historierna att bli spridda då runt om i världen. Och med en otrolig kraft, kan man säga. Och jag tog med det här för jag tycker det är lite intressant också, vi behöver inte stanna med det. Men vi ser också att saker och ting när man forskar på det, att osanningar också för att de här historierna blir väldigt emotionella och väldigt exceptionella. Vi har historier när man visar upp föräldrar som saknar sina barn eller barn blir omhändertagna. De sprids otroligt snabbt och kommer också tillbaka sen i den svenska kontexten och då till de familjer och barn som berörs här. Så det vi har liksom haft att hantera är ju de här väldigt starka berättelserna som har spridits, som skapar otroligt mycket känslor.
Vi har berättelser som stärker ett vi och dem perspektiv och just en berättelse om ett lite större perspektiv som handlar om egentligen hur väst är islamfientligt. Och i det här så kommer vi se här, tror jag, idag kanske landa i att vi behöver jobba med det här tillsammans, många olika aktörer. Och vi har ju nu under året framförallt fokuserat på det som har blivit ett tillitsglapp till socialtjänsten. Så lite kort, jag vet att Björn, vi har inte hur mycket tid som helst, men jag ska kort berätta om våra insatser så att man ser lite vad vi har gjort och lite kort om våra lärdomar också. Men bland annat så, som jag sa här i början, det saknades mycket information, det var så. Jag var ute och tittade på många av våra kommuners hemsidor där vi har mycket bra information om väldigt mycket saker. Men vi har inte haft målgruppsanpassad information om just LVU omhändertagande. Och framförallt inte heller på flera olika språk. Vi började tidigt att ha kontakt med kommunerna och översätta massa material. Och som ni ser här också ett klipp från, så hade vi också mycket kontakt med Svenska institutet som i sina kanaler fick in massa frågor. Och där vi då kunde hjälpa till med fakta som de sen kunde använda hos sig. Det vi också har fått göra är att faktiskt tänka om och paketera om vår information. Och se till så att den faktiskt är målgruppsanpassad på våra olika plattformar sen idag. Så vad gör vi idag? Jo, men idag bemöter vi och bevakar felaktig information på de plattformarna där den sprids. Jag ska visa lite kort vad vi gör. Vi jobbar också med att öka grundkunskapen, för det var det här glappet vi såg. Och vi ser också att vi behöver få fler ambassadörer, fler personer prata om socialtjänsten, och det jobbar vi med i de här långsiktiga dialogerna. Lite kort bara vad det är vi har gjort och behövt göra. Det är att bland annat så har vi behövt sätta upp en egen omvärldsbevakning där vi tittar på vad som händer i Sverige tillsammans med KAPI:n byrå, men också med Myndigheten för psykologiskt försvar och Svenska institutet. För det här har varit en av våra utmaningar, att det sprids snabbt, det sprids på olika språk och det är väldigt svårt för oss att fånga in. Men idag har vi ett sånt bra system. Utöver det så har vi också behövt som myndighet fatta beslut att vara på några plattformar där vi kanske faktiskt inte hade varit förut. Idag så finns vi med annonser som driver trafik, för en av de viktiga sakerna har varit att det ska finnas faktagranskad information att nå. Vi vet att inte det når fram hela vägen, men det får inte finnas ett tomrum. Så idag så finns vi på de här plattformarna, svarar upp med explainers på olika frågor som kommer in och försöker i alla fall få de här som behöver få lite mer information att hitta in till rätt information. Jag ska bara, så här ungefär har det sett ut. Vi har fått ganska bra genomslag för de här kampanjerna som vi har gjort. Och ser att vi får mer trafik till våra plattformar där vi vill ha dem helt enkelt. Här har vi jobbat till exempel med barn och unga också. Där vi också sett att det varit ett informationsglapp. Och vi har också haft ett samarbete med Alkompis som har varit väldigt framgångsrikt. Och som vi fortsätter med. Där vi har redaktionella texter och frågor och svar i deras kanaler helt enkelt. Kort, jag ska släppa in dig Björn, jag vet att du har lite frågor, men kort om våra bara utmaningar, ska jag avsluta med det. Har ju bland annat den här globala spridningen har jag visat upp lite grann och förklarat. Men det är en stor utmaning när man ska svara upp på en desinformationskampanj, där de som jobbar med den är väldigt snabba och väldigt duktiga också på att sprida vidare information. Det har varit en utmaning att ta fram information som inte kan göras om eller förfalskas. Det har också funnits otroligt mycket hat, hot och rädslor både hos våran personal och i socialtjänsten. Vi såg här innan att även det här har drabbat socialtjänstens medarbetare väldigt mycket. Vi har svårt att hitta personer som vill prata om socialtjänsten och förklara hur det ser ut. Och då blir vår kommunikation ganska platt och kall, till skillnad från den här känslomässiga informationen som sprids. Men sen ska jag bara säga att det viktiga är att vi myndigheter och offentlig sektor inte slutar att kommunicera, utan att håller igång dialogen och se till att hitta de här talespersoner så att inte det här demokratiska samtalet tystnar. Min sista bin handlade egentligen om, för att jag pratar mycket kommunikation, om att myndighetens arbete handlar ju nu framför allt om att jobba med den här långsiktiga tilliten i samhället, och det gör vi genom dialoger och tillsammans med andra. Och här har vi ett stort jobb att göra tillsammans, hela offentliga Sverige. Tack! Stort tack Linda. Om du tar ett steg in här också, så ja, behöver, tycker vi inte att jag stå, behöver vi inte stå och skrika till varandra. Nej, precis. Men,
du pratade ju liksom skillnaden mellan desinformation och missinformation. Mm. Och jag har, sen jag såg Uppdrag granskning, funderat väldigt mycket på den här skiljelinjen mellan liksom saklig kritik mot socialtjänsten och LVU när det inte riktigt fungerar som det ska, och desinformation. I Uppdrag granskning så intervjuar man ju till exempel de två kanske mest drivande rösterna inledningsvis, där de då påstår att de ville sätta ljuset på att det inte fungerade och att de inte hade för avsikt att delta eller starta en desinformationskampanj. Och det här måste ju vara oerhört svårt att hantera, tänker jag. Men hur gör ni det? Precis. Ja, men hur gör vi det? Jag tänker att man behöver ha med sig att det är båda delarna. Och framförallt när vi pratar om det så behöver vi vara medvetna om att båda de här delarna finns. Och att få ha sin egen upplevelse och driva frågor, det är en del av vårt demokratiska samtal. Det ska man få göra. Men det som har hänt här, och det tror jag också man säger i den här uppdraggranskningen, är att de misstagen som man lyfter fram från socialtjänsten, de är inte i paritet med den bild av felaktigheter som sprids. Så den oro och rädsla som sprids är på en helt annan nivå och gör faktiskt nu att barn och unga inte får den hjälpen de behöver. Så jag tänker, man behöver vara medveten om båda, men eftersom de interagerar så behöver man också se, vi försöker ju då istället flytta så här, men vad är det som egentligen är sant och hur fungerar det här och vad är fakta? Och det kan vi alltid gå tillbaka till. Vilken information behövs för att den här personen ändå ska få den här hjälpen, vilja ta kontakt med socialtjänsten tidigt. Så jag tänker man behöver vara medveten om det, men vi ser också att man ska också vara medveten om att det som har spridits globalt, det är otroligt ensidiga historier. Här har vi som tur public service i Sverige som har gjort jättefina granskningar. Man har följt upp de här historierna. Och visar på den andra sidan att det är barn som inte ska bo hemma just i de här familjerna. Men den kommer liksom inte fram där. Så att man behöver vara medveten om det. Men jag tror att det vi jobbar med är ändå resultatet av vad det blev, så att säga. Och det behöver vi ha fokus på. Du är inne också på den här misstron och så, som både katalysator till hela kampanjen men också som en konsekvens av den. Hur, kan du säga någonting mer om hur den här misstron yttrar sig till vardags liksom, hos de här familjerna? Ja, men jag tycker att det finns ganska mycket olika historier och de är ganska konkreta. De är på den nivån att man till exempel, vi får historier om föräldrar som känner att man kanske skulle behöva ha barnvakt en natt för sitt barn för man ska på möten, men man vill inte lämna bort om man tänker att föräldraskapet blir granskat, eller att man märker att barnen behöver tas till sjukvården men vågar inte gå dit för man tänker att det blir kritik mot föräldraskapet till exempel. Och vi vet ju också det samhället vi har idag, vi har en massa andra utmaningar med barn och unga som behöver stöd tidigt för att inte hamna i utsattheter eller i felaktiga grupper. Då vet vi också av forskning att tidiga insatser, att ha tidigt dialog med socialtjänsten, det är en av de viktigaste sakerna. Och här puttar vi liksom fram den, man vill inte ha det. Så att det vi behöver jobba med, det är ju att fler får träffa socialtjänsten innan det finns massa oro och innan att det finns problem. Så det har ju socialtjänsten ett uppdrag att göra. Men nej, det är väldigt konkret. Det tar sig uttryck i väldigt konkreta fall. Mm. Du nämnde också den här rapporten från Försvarshögskolan som har på ett kronologiskt sätt redogjort för hur LVU-kampanjen liksom startade och hur den utvecklades och hur nationella och internationella aktörer kom att samverka. Ni får ju beröm i den här rapporten för att ni publicerade lättillgänglig information om socialtjänsten och hur det fungerar. Men samtidigt får ni också lite kritik för att det här inte fanns på plats innan. Och jag tänker att många av de som tittar idag jobbar säkert inom någon verksamhet. Hur planerar man för något sånt här? Ja, men hur man planerar för det. Men dels så tänker jag så här, vi har ett ganska komplext system. Vi är en nationell myndighet, det är 290 kommuner, alltså det är 290 socialtjänster i Sverige och kommuner som bedriver den här verksamheten. Så dels tror jag att vi behöver jobba mer nationellt tillsammans. Jag tror inte att 290 kommuner ska sitta och ta fram allting. Så här behövde vi gå in och hjälpa till att göra det, vilket har varit väldigt bra. Sen hur man planerar för det, jag tror att vi behöver generellt bli bättre på omvärldsbevakning. Vi behöver ha andra kompetenser. Jag har sagt och jag tycker att det är en brist hos oss. Idag har vi en person på kommunikation som pratar arabiska. Den här kampanjen spreds fullt ut på arabiska nästan och flera andra språk också. Vi behöver vara bättre på att omvärldsbevaka och fånga upp det snabbt. Och sen tror jag att vi behöver ha flexibla organisationer. Så har vi fått jobba. Vi såg det här initialt som en
krishantering, men idag är det något vi behöver jobba med långsiktigt. Så att vi har fått in den i verksamheten, så att säga. Där loopar in min sista fråga. Vi är jättebra också, tänker jag, för att i den här rapporten så skriver man ju också att man kan inte förvänta sig att den här LVU-kampanjen är över, utan den kommer återkomma och fortsätta i varierande intensitet. Hur förbereder ni er för det? Nej, men vi förbereder oss så att vi ser det här som ett långsiktigt uppdrag och att vi kommer behöva fortsätta ha den här omvärldsbevakningen. Vi kommer behöva ha de här samarbetena med Svenska institutet och Myndigheten för psykologiskt försvar. Sen är det ju så att vi idag i Sverige också bygger upp det civila försvaret tillsammans med massa andra myndigheter. Det är Socialstyrelsen, är sektorsansvarig. Där pratar vi också jättemycket om det här. Hur kan vi som myndigheter omvärldsbevaka? Vi såg att Skolverket, här kom det också som en mindre desinformationskampanj kring hur man bedrev undervisning i förskolan. Så det här kommer liksom ploppa upp hos flera av oss. Så vi behöver också ha stark samverkan inom de svenska offentliga myndigheterna för att ha den här beredskapen, så att säga. Och vara beredda på att det händer och kunna ställa om. Jag tror att det är det. Stort tack, Linda. Vi har också lyckats knappa in några minuter i alla fall. Ja, toppen. Så nu ligger ansvaret på nästa talare.